Den folkkäre journalisten och tv-profilen Arne Weise är död. Han blev 89 år gammal. Arne Weises karriär inom radio och tv spände över 50 år. Och han var i 25 år programvärd i SVT på julafton och arbetade bland annat som programledare för SVT-programmen Ett med naturen och Minnenas television. Med mig här i studion har jag Eugen Plym Forsell. Ett med naturen hörde vi där. Där jobbade du med Arne Weise. Hur har du reagerat på det här beskedet som kom idag? Ja, det var kanske inte oväntat, för jag visste ju att Arne hade varit mycket dålig en längre tid. Och det syntes att det förvärrades, så att det var nog svårt att stå emot. Men det var alltid tråkigt att sånt här händer. Vi ska prata mer med dig alldeles strax. Först ska jag berätta att Arne Weises son Andreas Weise skriver idag på sociala medier: idag på eftermiddagen sa vi farväl till vår älskade pappa när han lugnt och stilla somnade in i sin säng. Många har känt en samhörighet med vår pappa, och ända in i det sista kände han värmen och kärleken han under åren fått av er, hans publik. Och vi ska titta på några ögonblick från Arne Weises karriär. Fiskartorpens ligaledare Arne Weise. Klubbmästare kallar vi det också för ibland. Oj, jag ber om ursäkt. Det är jesuita quanto quantiani si deve impiegare per diventare prete. Beh, noi gesuiti arriviamo circa all'età di 30 anni. Bur 2, bur 1. Vi startar 21, varsågoda. Om anderna kan uppslagsboken berätta bland annat detta. Anderna är näst Himalaya, jordens största bergssystem. God jul. Så, nu är det som det ska. Nu är det precis som det brukar. Om djurs enastående förmåga att överleva även i storstäderna ska det handla i den här sista delen av serien Vårt levande Europa. Naiv och grön i Milano. En natt på klubb Moulin Rouge. Arne Weise jobbade på Sveriges Radio och Sveriges Television i runt 50 år. Nu har vi med oss en annan känd tv-personlighet som har jobbat med Arne Weise, Ingvar Oldsberg. Hur... Ja, jag är med. Ja. Hur reagerade du på det här beskedet idag? Ja, det var väl inte heller helt oväntat, även om det så att säga är tragiskt alltihopa. Men han har ju varit där i 50 år. Han var 89 år gammal. Vi visste att han var låg på ålderdomshem. Och Andreas hade ju uttalat sig om mycket annat. Så att, men det är tråkigt ändå. Även de förväntade besluten kan innehålla tråkiga budskap. Hur kommer du ihåg Arne Weise? Jag kommer ihåg honom som väldigt beredvillig till mötesgående. Och det var ju naturligtvis en föregångare på väldigt många olika sätt. Framförallt mot bakgrunden av de 30 åren som julvärd. Det var ju en ikon och en titan. Och det fanns ju en del av den karaktären på Sveriges Television förr i tiden. Och han var vänlig när man mötte honom i korridorer, i samtalsrum eller kaféer. Så att han ville ge med sig och dela med sig fritt av sin kunskap, sin erfarenhet och sin rutin.
Vad tror du att personer som jobbar på TV kan lära sig av Arne Weise? Jag tror man kan lära sig att vara förberedd. Jag tror, och det var någonting som han poängterade, och som flera av äldre av den generationen har poängterat tidigare, det är att förberedelser är grunden till all improvisation. Och det tror jag man kan lära sig. Det kan se väldigt avspänt och fint ut i tv-program. Men det bygger på förberedelser och är ett uttryck för ren och skär professionalism. Vad var hans styrka, skulle du säga? Hans styrka tycker jag var nog att det blev så alldagligt. Han var den förlängda kontakten mellan Sveriges Television och folkhemmet. Och gjorde det på ett avspänt, lugnt, sansat men också värdigt sätt. Så att den där kombinationen och också snar till leende kunde ge intryck av att ofta ta kommentarer i steget. Men mycket var naturligtvis också förberett. Men bra förberett. Nej, det var en föregångare. Tack så jättemycket, Ingvar Oldsberg, för att du var med här i vår sändning. Ja, tack så hjärtligt. Och då ska vi prata med för detta tv-producenten Karin Falk, som också jobbat med Arne Weise. Hon finns med oss på telefon. Ja, Karin. Gick det bra? Vad säger du om det här beskedet som har kommit idag? Hur reagerade du? Ja, när jag tänkte på Arne så tänkte jag ju på en publikfavorit och på en kollega som var väldigt generös med beröm. Och sen tänkte jag med litet skratt på honom, därför att han var så brutalt ärlig när han berättade hur han älskade att stå i rampljuset. Och det gjorde att både andra och han själv kunde skoja om det. Och han var ju någon slags trygghetsfaktor för många, inte minst på julafton, men kanske för övrigt också. Och jag tänkte på Arne som, vad ska jag säga, som en person som trivdes i våra soffrum, om du förstår vad jag menar. Jag förstår, det är många som har nämnt det här under dagen. Ja, jag förstår det. Det går inte att komma med något nytt, tror jag. Och Karin, vi såg faktiskt dig i ett klipp här tidigare om Arne Weises karriär. Där dök du upp när du pratade med Arne Weise. Hur var det att jobba med honom? Men så vi har inte jobbat på riktigt, därför att du kanske såg ett klipp där han intervjuade eller presenterade något ur Minnenas Television. Var det det? Jag tror det var längre tillbaka, men vi låter det vara osagt. Ja, nej, han var ju en, som jag sa, en väldigt generös kollega när han intervjuade och så där. Det är de samarbeten vi har haft. Bortsett från, jag trodde det var tidigare, men det var tydligen inte förrän 59-60 som Arne hade ett ungdomsprogram i radio som heter Fiskartorpet. Och jag hade ett tv-program som hette Vi unga. Och vi utmanade varandra på duell en enda gång. Då var båda klubbarna, om vi ska kalla det för det, i samma program. Och så gjorde vi det programmet tillsammans. Så det blev ett ganska dåligt program, om jag ska vara ärlig. Det var den gången vi samarbetade, alltså, i en produktion ordentligt. Mm. Vad kommer du minnas av honom nu då? Nej, men jag kommer att minnas det som jag sa, en varm kollega, en generös kollega som har lämnat oss. Tack, Karin Falk. Publiken, framför allt. Tack så mycket för att du var med Tack. Oss.
Ja, Eugen Plym Forsell, vi såg lite bilder där från Arne Weises karriär. Någonting du kände igen där? Ja, alltihop naturligtvis. En del har man ju sett arkivmaterial, men från början av TV1-tiden och när Arne började göra underhållningsprogram som 21. Och hur kom det till televisionen? Hur gick det till? Ja, det gick till att jag tror att han hade ett vikariat på radion, vill jag minnas. Och, Nils-Erik Bärens, känd från 10 000 kronorsfrågan, hade fått ögonen på Arne, tror jag, och frågade om han inte skulle komma över till TV. Men Arne sa milt, jag vet ju ingenting om TV. Kan du synas? Kan du tala? Kan du också synas? Så säger Bärens. Och fortsättningen blev att gå i korridorerna och lyssna och lär. Så Arne fick lära sig genom att studera andra hur det går till helt enkelt att göra TV-program. Och Arne har ju alltid haft lätt att lära, det måste jag säga. Så att det har ju gått bra från allra första början, det kan man nog säga. Mm. Och du jobbade många år här som TV-producent, bland annat på ett med Naturen. Kan du berätta någonting hur det var att jobba med Arne Weise där? Ja, det var ju också djärvt av Arne som blev tillfrågad av Göran Bengtsson som tidigare hade varit kulturredaktionens chef. Men just då var chef för programinköp, alla kategorier. Men föreslog för Olle Berglund som var programdirektör på TV1 då att Arne Weise skulle komma över till Natur. Och Olle Berglund var själv naturmänniska så han trodde nog inte på Arne direkt så utan sa någonting i stil med att Arne är skicklig och hoppar mellan isflaken utan att trilla i så det kommer nog att gå bra. Och det har det gjort. Arne lärde sig fort men han sa ju då att jag då skulle vara lärare och påpekade när han gjorde fel och det kanske han inte var så van vid men jag hade ju då jobbat 10 år med naturprogrammen när Arne kom. Men vi hade olika roller. Jag var huvudsakligen programinköpare och Arne var, köpte också program men var liksom presentatör och höll i. Han var med presentatör. Ja. Vi ska återkomma mer till det. Ja. Vi ska först lyssna till Gunilla Nilers som har jobbat som tv-producent på Sveriges Television i många år. Så här sa hon om Arne Weise i en telefonintervju tidigare. Det känns lite märkligt att Arne inte finns längre. Han har liksom alltid varit tv-mannen som har dykt upp i alla möjliga sammanhang. På slutet inte minst genom att han har varit gäst i en massa tv-program och han har suttit i publiken, alltid med ett leende. Han älskade televisionen. Han har funnits i mitt liv, som jag har jobbat där länge och sedan jag började fanns Arne där. Han började ju som gjorde ungdomsprogram faktiskt när TV i början när TV precis hade startat. Och sedan fortsatte han, jag kan inte hela hans historia, men han fortsatte ju med naturprogram som han älskade. Jag vet att Anders Lundin ville vara Arne Weise i hela sitt liv och han har ju också nu fortsatt med lite naturprogram. Men det var väl Arnes stora dröm också, eller stora glädje att få göra dessa naturprogram. Och sen gjorde han ju också väldigt mycket underhållningsprogram med frågesporter av olika slag. Tills han då så småningom blev den som tände ljuset varje julafton. Och det minns vi ju alla, även de yngre av idag och de äldre inte minst som har följt hans liv genom att han har varit den som har tänt alla ljus och fick då förtroendet år efter år. Han har också skrivit böcker, eller bok i alla fall, om TV och har varit väldigt TV-trogen. Det har varit hans liv, det har varit hans hobby. Han svek aldrig TV. Han har dessutom alltid varit glad person. Gunilla Nilers, TV-producent på
Sveriges Television såg vi där. Det var ju ingen telefonintervju som jag trodde, utan det där var ju en riktig intervju framför kameran som ni såg. Tidigare under dagen så träffade jag Henrik Olsson som är radiopratare på P4. Han har gjort en dokumentär om Arne Weise och hans liv. Så här sa han när vi pratade. Alltså jag vet att han var ju den där sällsynta kompisen i tvn som gick igenom rutan både med sitt lugn så som han var och liksom den omsorg som det kändes som att han hade med tittarna. Och jag vet att han hälsade ju alltid på folk ute på stan och var verkligen en mysfarbror. Så tror jag att man kommer minnas honom, även om han var mycket mer än så. Men det är så man kommer minnas honom. Är det någonting som tv-personligheter kan lära sig av Arne Weise, tänker du? Ja, det tycker jag, att aldrig heller riktigt bli nöjd med det man gjorde. Han gjorde så. Alla grejer han gjorde på tv bandade han. Ända upp tills han slutade så bandade han dem. Åkte hem och tittade och kolla vad kan jag göra bättre till nästa gång. Och det blev ju jag imponerad av, att han var så väldigt seriös i sitt arbete. Han var ju liksom tv-stjärna tidigt och kunde kanske levt på det och bara inte brytt sig så mycket, men han var väldigt noga med sitt arbete och skrev manus och pluggade hårt och sådär. Så det kan man verkligen lära sig, att man blir inte så duktig, man går inte igenom rutan på det sättet och blir folkkär av ingen anledning, utan det mycket hårt arbete bakom. Henrik Olsson, radiopratare, alltså från tidigare idag. Ja, han berättade att Ingvar Oldsberg var alltid väl förberedd. Eugen Plynforsell, du jobbade länge med Arne. Vad säger du om det? Ja, det var en behaglig tid kan man säga. Vi var väldigt goda vänner och trampade inte varandra på tårna. Han älskade ju att synas och höras, som han själv sa. Och jag var mera the man behind Arne i många stycken när det gällde i alla fall programinköpen och liksom det administrativa med programmen och korrespondens med utländska bolag och den sorten. Men Arne älskade ju att framträda, och till våra utländska program så gjorde vi alltid en kort presentation. Ibland också bjöd vi in någon gäst som var expert på just det som filmen handlade om. Och vi gjorde kanske 5-6 minuter innan filmen och rundade av med lika lång intervju på slutet där man kunde kommentera saker som har förekommit i programmet då. Vad var hans bästa egenskaper då som tv-personlighet? Ja, jag tyckte att Arne var alltså sällsynt begåvning. För det första rösten. Radiorösten. Han hade ju varit på radion och radion var ju fenomenala på att plocka fram röster. Arne hade väl varit på den märkliga talavdelningen som den hette. Det var ju radio, det var ett lustigt namn, talavdelningen. Men där jobbade ju många, jag tror att det var Jörgen Cederberg, Bo Teddy Ladberg och Olhagen kanske också var där på den avdelningen, med många som sen kom över till tv då förstås. Och Arnes styrka var ju att läsa texter, tycker jag. Och vi jobbade mycket med texterna från en översättning som vi hade från det språket då som, där filmen var gjord. Och sen fick man ju putsa och skriva om så att det skulle ligga bra. Och där förstod vi ju varann väldigt bra, så att resultatet blev nästan en bättre text än originalet, tycker jag. Det blev nästan bättre där. Ja. Arne Weise betydde mycket för Sveriges Television. Det sa Hanna Stjärne när jag pratade med henne tidigare idag. Så här sa hon. SVT:s vd, alltså Hanna Stjärne. Men Arne Weise var ju en av de största tv-personligheter som vi har haft.
Jag tror inte man nog kan uppskatta det sällskap som han har varit för väldigt många i Sverige. Inte minst som julvärd under 3 decennier. Vilken betydelse det har haft för många som har suttit ensamma på julafton och har kunnat ha Arne med sig. Vad betydde han för SVT, tror du? Arne hade en trygghet och en väldigt så här, närvaro som tv-person. Han trängde ju verkligen rakt genom tv-rutan och in i svenska folkets vardagsrum. Han var ju på riktigt folkkär. Och på många sätt också Sveriges främsta sällskap. Naturligtvis genom julvärdskapet, men också genom Minnenas television, genom Ett med naturen och andra produktioner som han har varit med i. Ja, vi sänder direkt här alltså i och med att den folkkära journalisten och tv-profilen Arne Weise är död. Han blev 89 år gammal. Och med mig nu på telefon så har jag SVTs vd Hanna Stjärne. Ja, Hanna, vad betydde han för tittarna? Du har varit inne lite på det. Berätta lite mer. Men jag tror att Arne Weise på många sätt personifierade den roll som tv kan ha som sällskap. Att man hade Arne med sig. Och han hade en så stark närvaro som tv-person också. Så att det kändes som att han inte bara satt i rutan utan han satt bredvid dig i vardagsrummet hemma när du tittade på tv. Och det är en särskild förmåga och en särskild sorts närvaro som det inte så många som har. Ja, SVTs vd Hanna Stjärne om Arne Weise alltså. Ja, Eugen Plym Forsell, mångårig medarbetare på SVT och kollega till Arne Weise. Hur kommer du komma ihåg Arne? Ja, många har ju vittnat om hur han går hem genom rutan in i hemmet och folk känner värme och trivsel i Arnes sällskap. Och det gör man omedelbart, tycker jag. Det finns någonting, det är inte så ofta man stöter på en person som har den här värmen. Bara alltså man möter Arne så blir man glad på något sätt. Och det är en väldigt värdefull egenskap. Och han var verkligen en tv-man. Det finns kanske inte så många, men just den där som alla har vittnat om, denna egenskap som är lite sällsynt och oerhört värdefull, den är väldigt fin. Och den saknar man kanske mest av allt, tycker jag, nu när Arne är borta. Vi hade ju en god kontakt även sen båda av oss har slutat, så har vi pratat ofta på telefon och mötts när Arne har haft jämna födelsedagar och så vidare. Det var trevligt. En trevlig vän och kollega. Absolut. Som nu har gått bort. Absolut. Tack så mycket Eugen Plym Forsell för att du kom hit till studion. Tack så mycket. Ja, Arne Weise har avlidit. Han blev 89 år gammal. Följ gärna vår rapportering på svt.se. Där får du fler kommentarer och kan läsa mer om Arne Weises liv. Nu tackar vi för oss. Folkkäre journalisten och tv-profilen Arne Weise är död. Han blev 89 år gammal. Arne Weises karriär inom radio och tv spände över 50 år. Och han var i 25 år programvärd i SVT på julafton. Och arbetade bland annat som programledare för SVT-programmen Ett med naturen och Minnenas television. Med mig här i studion har jag Eugen Plym Forsell. Ett med naturen hörde vi där. Där jobbade du med Arne Weise.
Hur har du reagerat på det här beskedet som kom idag? Ja, det var kanske inte oväntat, för jag visste ju att Arne hade varit mycket dålig en längre tid. Och det syntes att det förvärrades, så att det var nog svårt att stå emot, men det var alltid tråkigt att sånt här händer. Vi ska prata mer med dig alldeles strax. Först ska jag berätta att Arne Weises son Andreas Weise skriver idag på sociala medier: "Idag på eftermiddagen sa vi farväl till vår älskade pappa när han lugnt och stilla somnade in i sin säng. Många har känt en samhörighet med vår pappa, och ända in i det sista kände han värmen och kärleken han under åren fått av er, hans publik." Och vi ska titta på några ögonblick från Arne Weises karriär. Fiskartorpens ligaledare, Arne Weise. Klubbmästare kallar vi det också. Oj, jag ibland ber om ursäkt. Det är jesuita. Quanto, quanti anni si deve impiegare per diventare prete? Beh, noi gesuiti arriviamo circa all'età di 30 anni. Bur 2, bur 1. Vi startar 21. Varsågoda. Om anderna kan uppslagsboken berätta bland annat detta. Anderna är näst Himalaya, jordens största bergssystem. God jul. Så, nu är det som det ska. Nu är det precis som det brukar. Om djurs enastående förmåga att överleva även i storstäderna ska det handla i den här sista delen av serien Vårt levande Europa. Naiv och grön i Milano. En natt på klubb Moulin Rouge. Arne Weise jobbade på Sveriges Radio och Sveriges Television i runt 50 år. Nu har vi med oss en annan känd tv-personlighet som har jobbat med Arne Weise, Ingvar Oldsberg. Hur... Ja, jag är med. Ja. Hur reagerade du på det här beskedet idag? Ja, det var väl inte heller helt oväntat, även om det så att säga är tragiskt alltihopa. Men han har ju varit där i 50 år. Han var 89 år gammal. Vi visste att han var på ålderdomshem. Och Andreas hade ju uttalat sig om mycket annat. Så att, men det är tråkigt ändå. Även de förväntade besluten kan innehålla tråkiga budskap. Hur kommer du ihåg Arne Weise? Jag kommer ihåg honom som väldigt beredvillig till mötesgående. Och det var ju naturligtvis en föregångare på väldigt många olika sätt. Framförallt mot bakgrunden av de 30 åren som julvärd. Det var ju en ikon och en titan. Och det fanns ju en del av den karaktären på Sveriges Television förr i tiden. Och han var vänlig när man mötte honom i korridorer, i samtalsrum eller kaféer. Så att han ville ge med sig och dela med sig fritt av sin kunskap, sin erfarenhet och sin rutin. Vad tror du att personer som jobbar på tv kan lära sig av Arne Weise? Jag tror man kan lära sig att vara förberedd. Jag tror, och det var någonting som han poängterade, och som flera av äldre av den generationen har poängterat tidigare, det är att förberedelser är grunden till all improvisation. Och det tror jag man kan lära sig.
det kan se väldigt avspänt och fint ut i tv-program. Men det bygger på förberedelser och är ett uttryck för ren och skär professionalism. Vad var hans styrka skulle du säga? Hans styrka var nog att det blev så alldagligt. Han var den förlängda kontakten mellan Sveriges Television och folkhemmet. Och gjorde det på ett avspänt, lugnt, sansat men också värdigt sätt. Så att den där kombinationen och också snart ett leende kunde ge intryck av att ofta ta kommentarer i steget. Men mycket var naturligtvis också förberett. Men bra förberett. Nej, det var en föregångare. Tack så jättemycket Ingvar Oldsberg för att du var med här i vår sändning. Ja, tack så hjärtligt. Och då ska vi prata med för detta tv-producenten Karin Falk som också jobbat med Arne Weise. Hon finns med oss på telefon. Ja, Karin. Gick det bra? Vad säger du om det här beskedet som har kommit idag? Hur reagerade du? Ja, när jag tänkte på Arne så tänkte jag ju på en publikfavorit och på en kollega som var väldigt generös med beröm. Och sen tänkte jag med litet skratt på honom därför att han var så brutalt ärlig när han berättade hur han älskade att stå i rampljuset. Och det gjorde att både andra och han själv kunde skoja om det. Och han var ju någon slags trygghetsfaktor för många, inte minst på julafton, men kanske för övrigt också. Och jag tänkte på Arne som, vad ska jag säga, som en person som trivdes i våra soffrum, om du förstår vad jag menar. Jag förstår, det är många som har nämnt det här under dagen. Ja, jag förstår det. Det går inte att komma med något nytt, tror jag. Och Karin, vi såg faktiskt dig i ett klipp här tidigare om Arne Weises karriär. Där dök du upp, där du pratade med Arne Weise. Hur var det att jobba med honom? Men så vi har inte jobbat på riktigt, därför att du kanske såg ett klipp där han intervjuar eller presenterar något ur Minnenas Television. Var det det? Jag tror det var längre tillbaka, men vi låter det vara osagt. Ja, nej, han var ju en, som jag sa, en väldigt generös kollega när han intervjuade och så där. Det är de samarbeten vi har haft. Bortsett från, jag trodde det var tidigare, men det var tydligen inte förrän 59-60 som Arne hade ett ungdomsprogram i radio som hette Fiskartorpet. Och jag hade ett tv-program som hette Vi unga. Och vi utmanade varandra på duell en enda gång. Då var båda klubbarna, om vi ska kalla det för det, i samma program. Och så gjorde vi det programmet tillsammans. Så det blev ett ganska dåligt program, om jag ska vara ärlig. Det var den gången vi samarbetade, alltså i en produktion ordentligt. Mm. Vad kommer du minnas av honom nu då? Nej, men jag kommer att minnas det som jag sa, en varm kollega, en generös kollega som har lämnat oss. Tack Karin Falk. Publiken framförallt. Tack så mycket för att du var med oss. Jag är Eugen Plymforsell. Vi såg lite bilder där från Arne Weises karriär. Någonting du kände igen där? Ja, alltihopa naturligtvis. En del har man ju sett arkivmaterial, men från början av TV1-tiden och när Arne började göra underhållningsprogram som 21
Och hur kom han till televisionen? Hur gick det till? Ja, det gick så till att jag tror att han hade ett vikariat på radion, vill jag minnas. Och, Nils-Erik Bärens, känd från 10 000 kronorsfrågan, hade fått ögonen på Arne, tror jag, och frågade om han inte skulle komma över till tv. Men Arne sa milt, jag vet ju ingenting om tv. Kan du synas? Kan du tala? Kan du också synas? Så säger Bärens. Och fortsättningen blev att gå i korridorerna och lyssna och lär. Så Arne fick lära sig genom att studera andra hur det går till, helt enkelt, att göra tv-program. Och Arne har ju alltid haft lätt att lära, det måste jag säga. Så att det har ju gått bra från allra första början, det kan man nog säga. Mm. Och du jobbade många år här som tv-producent, bland annat på ett med Naturen. Kan du berätta någonting hur det var att jobba med Arne Weise där? Ja, det var ju också djärvt av Arne som blev tillfrågad av Göran Bengtsson, som tidigare hade varit kulturredaktionens chef. Men just då var chef för programinköp, alla kategorier, men föreslog för Olle Berglund, som var programdirektör på TV1 då, att Arne Weise skulle komma över till Natur. Och Olle Berglund var själv naturmänniska, så han trodde nog inte på Arne direkt så, utan sa någonting i stil med att Arne är skicklig och hoppar mellan isflaken utan att trilla i, så det kommer nog att gå bra. Och det har det gjort. Arne lärde sig fort, men han sa ju då att jag då skulle vara lärare och påpekade när han gjorde fel, och det kanske han inte var så van vid. Men jag hade ju då jobbat 10 år med naturprogrammen när Arne kom. Men vi hade olika roller. Jag var huvudsakligen programinköpare, och Arne var köpte också program, men var liksom presentatör och höll i. Han var mer presentatör. Ja. Vi ska återkomma mer till det. Ja. Vi ska först lyssna till Gunilla Nilers, som har jobbat som tv-producent på Sveriges Television i många år. Så här sa hon om Arne Weise i en telefonintervju tidigare. Det känns lite märkligt att Arne inte finns längre. Han har liksom alltid varit tv-mannen som har dykt upp i alla möjliga sammanhang. På slutet inte minst genom att han har varit gäst i en massa tv-program, och han har suttit i publiken, alltid med ett leende. Han älskade televisionen. Han har funnits i mitt liv, som jag har jobbat där länge, och sedan jag började fanns Arne där. Han började ju som gjorde ungdomsprogram faktiskt när tv precis hade startat. Och sedan fortsatte han, jag kan inte hela hans historia, men han fortsatte ju med naturprogram som han älskade. Jag vet att Anders Lundin ville vara Arne Weise i hela sitt liv, och han har ju också nu fortsatt med lite naturprogram. Men det var väl Arnes stora dröm också, eller stora glädje att få göra dessa naturprogram. Och sen gjorde han ju också väldigt mycket underhållningsprogram med frågesporter av olika slag. Tills han då så småningom blev den som tände ljuset varje julafton. Och det minns vi ju alla, även de yngre av idag och de äldre inte minst, som har följt hans liv genom att han har varit den som har tänt alla ljus och fick då förtroendet år efter år. Han har också skrivit böcker, eller bok i alla fall, om tv, och har varit väldigt tv-trogen. Det har varit hans liv, det har varit hans hobby. Han svek aldrig tv. Han har dessutom alltid varit glad person. Gunilla Nilers, tv-producent på Sveriges Television, såg vi där. Det var ju ingen telefonintervju som jag trodde, utan det där var ju en riktig intervju framför kameran som ni såg. Tidigare under dagen så träffade jag Henrik Olsson, som är radiopratare på P4. Han har gjort en dokumentär om Arne Weise och hans liv. Så här sa han när vi pratade.
Alltså jag vet att han var ju den där sällsynta kompisen i tvn som gick igenom rutan både med sitt lugn så som han var och liksom den omsorg som det kändes som att han hade med tittarna. Och jag vet att han hälsade ju alltid på folk ute på stan och var verkligen en mysfarbror. Så tror jag att man kommer minnas honom, även om han var mycket mer än så. Men det är så man kommer minnas honom. Mm. Är det någonting som tv-personligheter kan lära sig av Arne Weise, tänker du? Ja, det tycker jag, att aldrig heller riktigt bli nöjd med det man gjorde. Han gjorde så. Alla grejer han gjorde på tv bandade han. Ända upp tills han slutade så bandade han dem. Åkte hem och tittade och kollade vad kan jag göra bättre till nästa gång. Och det blev ju jag imponerad av, att han var så väldigt seriös i sitt arbete. Han var ju liksom tv-stjärna tidigt och kunde kanske levt på det och bara inte brytt sig så mycket. Men han var väldigt noga med sitt arbete och skrev manus och pluggade hårt och sådär. Så det kan man verkligen lära sig, att man blir inte så duktig, man går inte igenom rutan på det sättet och blir folkkär av ingen anledning, utan det är mycket hårt arbete bakom. Mm, Henrik Olsson, radiopratare, alltså från tidigare idag. Ja, han berättade att Ingvar Oldsberg var alltid väl förberedd. Eugen Plyn-Forsell, du jobbade länge med Arne. Vad säger du om det? Ja, det var en behaglig tid kan man säga. Vi var väldigt goda vänner och trampade inte varandra på tårna. Han älskade ju att synas och höras, som han själv sa. Och jag var mera the man behind Arne i många stycken när det gällde i alla fall programinköpen och liksom det administrativa med programmen och korrespondens med utländska bolag och den sorten. Men Arne älskade ju att framträda, och till våra utländska program så gjorde vi alltid en kort presentation. Ibland också bjöd vi in någon gäst som var expert på just det som filmen handlade om. Och vi gjorde kanske 5-6 minuter innan filmen och rundade av med lika lång intervju på slutet där man kunde kommentera saker som har förekommit i programmet då. Vad var hans bästa egenskaper då som tv-personlighet? Ja, jag tyckte att Arne var alltså sällsynt begåvning. För det första rösten, radiorösten. Han hade ju varit på radion och radion var ju fenomenala på att plocka fram röster. Arne hade väl varit på märkliga talavdelningen som den hette. Det var ju radio, det var ett lustigt namn, talavdelningen. Men där jobbade ju många, jag tror att det var Jörgen Cederberg, Bo Teddy Ladberg och Olhagen kanske också var där på den avdelningen. Men många som sen kom över till tv då förstås. Och Arnes styrka var ju att läsa texter, tycker jag. Och vi jobbade mycket med texterna från en översättning som vi hade från det språket då som, där filmen var gjord. Och sen fick man ju putsa och skriva om så att det skulle ligga bra. Och där förstod vi ju varann väldigt bra, så att resultatet blev nästan en bättre text än originalet, tycker jag. Det blev nästan bättre där. Ja. Arne Weise betydde mycket för Sveriges Television. Det, så Hanna Stjärne, när jag pratade med henne tidigare idag, så här sa hon. SVT:s vd, alltså Hanna Stjärne. Men Arne Weise var ju en av de största tv-personligheter som vi har haft. Jag tror inte man nog kan uppskatta det sällskap som han har varit för väldigt många i Sverige. Inte minst som julvärd under 3 decennier. Vilken betydelse det har haft för många som har suttit ensamma på julafton och har kunnat ha Arne med sig. Vad betydde han för SVT, tror du? Arne
hade ju en trygghet och en väldigt så här, närvaro som tv-person. Han trängde ju verkligen rakt genom tv-rutan och in i svenska folkets vardagsrum. Han var ju på riktigt folkkär. Och på många sätt också Sveriges främsta sällskap. Naturligtvis genom julvärdskapet, men också genom Invernas television, genom Ett med naturen och andra produktioner som han har varit med i. Ja, vi sänder direkt här alltså i och med att den folkkära journalisten och tv-profilen Arne Weise är död. Han blev 89 år gammal. Och med mig nu på telefon så har jag SVT:s vd Hanna Stjärne. Ja, Hanna, vad betydde han för tittarna? Du har varit inne lite på det. Berätta lite mer. Men jag tror att Arne Weise på många sätt personifierade den roll som tv kan ha som sällskap. Att man hade Arne med sig. Och han hade en så stark närvaro som tv-person också. Så att det kändes som att han inte bara satt i rutan utan han satt bredvid dig i vardagsrummet hemma när du tittade på tv. Och det är en särskild förmåga och en särskild sorts närvaro som det är inte så många som har. Ja, SVT:s vd Hanna Stjärne om Arne Weise alltså. Ja, Eugen Plym Forsell, mångårig medarbetare på SVT och kollega till Arne Weise. Hur kommer du komma ihåg Arne? Ja, många har ju vittnat om hur han går hem genom rutan in i hemmet och folk känner värme och trivsel i Arnes sällskap. Och det gör man omedelbart, tycker jag. Det finns någonting, det är inte så ofta man stöter på en person som har den här värmen. Alltså man möter Arne så blir man glad på något sätt. Och det är en väldigt värdefull egenskap. Och han var verkligen en tv-man. Det finns kanske inte så många, men just den där som alla har vittnat om, denna egenskap som är lite sällsynt och oerhört värdefull, den är väldigt fin, och den saknar man kanske mest av allt, tycker jag, nu när Arne är borta. Vi hade ju en god kontakt även sen båda av oss har slutat, så har vi pratat ofta på telefon och mötts när Arne haft jämna födelsedagar och så vidare. Det var trevligt. En trevlig vän och kollega. Absolut. Som nu har gått bort. Absolut. Tack så mycket Eugen Plym Forsell för att du kom hit till studion. Tack så mycket. Ja, Arne Weise har avlidit. Han blev 89 år gammal. Följ gärna vår rapportering på svt.se. Där får du fler kommentarer och kan läsa mer om Arne Weises liv. Nu tackar vi för oss.